Hallo! Välkomna till Minecraft Bingo, eller så, men det är det utan Minecraft Golf, eller ja, ja, det är golf. Mm. Idag ska vi köra golf. Idag ska vi inte köra bingo som pensionär. Idag ska vi köra golf som pensionär. Ja, det är fast en pensionär som körde med då. Ja, det är klart det. Men jag har aldrig kört här innan. Nej, inte jag heller, så det är något helt nytt för båda oss två. Den är vid den här lilla plattformen som vi har här. Är det så det går till? Ja, det är så här. Här okay. Står det. Du startar i denna ruta, står i den och kastar en ändepärla. När den inte landar får du inte röra på dig. Stå och kasta nästa kast. När du landat i hålet är du klar. Om ni kör flera personer är det spelaren längst från hålet som ska kasta. Okay. Nice. Så då ska vi nog dit borta till den där. Men vi har lite ändepärlor här uppe. Ja, vi glömde det. Vad står det här? Okay. Tryck på knappen för att få din bok och ändepärlor. Mm. Oj, jag fick den också. Jag har inte fått något. Var det bara jag som fick? Det var bara du som fick. Där fick jag. Vad är det här? Minecraft. Ender Pearl. Wow. Oh. Du är lite närmare, va? Ja, det är. Då är det min tur. Jag är ett block närmare. Där. Oh. Wow. Oh, jäklar vad nära. Det är din tur. Vi är typ exakt lika långt ifrån varenda gång. Två slag är det, va? Mm. Tre. Åh, oh, jäkla! Jättenära. Du. Tre. Åh! Oh, vad nära vi är hela tiden. Yes! Så hur många? Fyra slag fick jag, va? Ja, med. Mm. Då skriver jag fyra på första hålet. Mm. Skriver du upp i din, eller? Mm. Fyra slag, Foist. Tryck inte sign nu bara. Nej, tryck på den. Är det hålet, måste vara den där borta då ju? Jag skulle tro det, för det är den enda man ser så. Mm, då ska vi se här. Skulle tro att det är den. Ja, jag tror också det är det. Kasta rätt in i det där trädet, då får du bonuspoäng. Jag lovar, testa. Är det? Ja, testa. Kastar du också in där då, eller? Ja. jag testar ju över. Ja, då får du inte bonuspoängen. Nej. Jag Åh, hallå där, Rosa. Yes. Är den cool där? Ja, rakt på kon. Ja, nu kommer jag. Kolla upp! Ja, vad är det då? Där men är du! Jag är och du är före mig. Åh, ja. Du träffades av Rosa med. Hon bara puttade mig. Ja, vilken jäkel. Där! Två. Hello, kompa! Hej! Landa på dig. Ja, det är din tur. Ja. Nej, du stod i vägen. Du stod i vägen. Ja, nu är det jag ju. Ja. Du har tre kast, va? Mm. Jag har två. Mm, precis. Ja. Tre kast. Fyra. Tre kast. Oh, yes. Fyra. Då leder ju jag. Mm. Vem är det då? Är det du som börjar nu då? Eller är det jag? Jag vet inte faktiskt. Nej, jag kör. Det är i alla fall dit bort vi ska. Det är ju mitt i... Är det mitt i vattnet? Jag tror att jag sneglar lite ditåt så. Mm-hmm. Tjoho! Där är jag. Jag kör nog en YOLO. Ja, jag får se. Kommer träffa rätt i vattnet. Rakt i vattnet. Nej, du klarar det. Nej. Du är jäkla i vattnet. Ja, jag är i vattnet, jag är här. Men jag är nog bakom dig, va? Ja, det är det. Mm. Så då kör vi där! Oh shit, jag måste äta ju. Oh, du träffar vattnet. Jag har ju inget liv. Nej, det visste vi sedan långt tillbaka. Det var två kast, va? Ja. Det var ingen. Åh, vattnet! Nej. Jo. Åh. Oh. Så det är din tur igen då. Mm. Jag kanske kan sluta hoppa när jag landar på land. Det var tre kast. Ja. Mitt tredje kast. Mm. Där. Oh, nej, du träffar över. Nej. Nej. Ja, då är du igen. Så ja. Det var fyra kast. Mm. Och det är jag igen ju. Ja, det blir. Nej! Du står i.
Gör du? Ja, det, jag är det, va? Ja, du står i hålet. Du är, det är bara ett huvud som sticker upp så. Saker. Fem kast. Nej, jag kom inte ner heller. Gjorde du inte det? Nej. Men jag står liksom i hålet också, typ ish. Ah, ja, okej. Okay. Fem hålet kast för mig då. Mm. Vilken, är det den vi tog nu, va? Där, bakom dig. Ja, då blir det den borta. Så vi, då ska vi dit bort. Jajamensan, borta vid det där templet, va? Ja, där, men det, där är ju en också. Men det måste vara den som är där borta. Jag skulle tro det. Four! Men var det som kastade? Det var det som kastade. Såja. Mm. Man får nästan äta efter varje kast nu, känner typ. Jag. Typ. Oh, rakt mig, rakt mig, rakt mig. Nej. Nej, jag träffar länge. Det är din tur. Och boom. Rakt i hålet. Nej. Nej, jag skojar med. Mäh. Får inte skoja sådär. Mm. Hur många kast har vi nu? Två. Två. Man kan, kan man kasta in i den där nu, eller? Jag vet inte. Nej, ah, jag chansar. Tre hål. Tre kast. Nej! Men du. Lantar ju på dig, ju. Frågan är om vi gör sådär. Kasta... jag måste äta. Hello, kampen! Hej! Bara käka mitt i golfen. Du! Det är för fasen en creeper den är ju. Okej. Så... Cool. Jag såg han gick förbi där nere. Nej. Men nu kommer det inte gå för mig heller. Nej. Mm. Var det fem kast för mig nu, va? Eller var fyra kast? En, två, tre kast har jag. Ja, tre. Nej, fyra. Du är på fjärde. Nej, tre. Du är på fjärde. Mm. Jag har tre. En, två. Nej. Tre kan jag säga. Du har också tre. Ja, du har också tre, ja. Tror jag. Mm. Jo, men där. Jo, men det blir. Du är framför mig. Eller bakom mig. Men hur ska... Åh, tack! Åh, du! Det här var inte snällt. Nu fick jag sex kast på... Nej, fem. Tre kast. Tre kast. Och du har fem. Mm. Ja. Vad ska vi nu då? Här vart ska vi? Det var inte snäll. Det lär ju vara den där borta, ja. Där borta, ja. Mm. Hur ska vi... Ah, jag kör... YOLO! Hello. Goodbye. Hej. Hej då. Hej då. Min tur. Och den rakt i min mun. Rakt i mun. Bam! Nej. Hello. Längre än dig som vanligt. Ja. Jag gör... Så! Kolla den! Boom! Wow, bonk! Den var grym! Nej! Du är bakom mig! Mm. Nej! Nej, jag är bakom dig! Ja. Tre... Jag... Nej! Tre! Akta på dig! Nej! Fem kast. Fem. Dan. Hål nummer 6. Där borta. Nummer 6. På ja, där uppe. Jag såg det knappt. Mm. Ska jag köra? Ja, kör. Jag tror jag kommer hamna i vatten nu. Det kommer du säkert göra. Nej du. Ja, då är det jag. Ska vi se hur långt jag kan komma? Du hamnar vatten. Nej. Oh, du, det var nära. Nu är det du. Mm, boy. Den, ja. Så, den. Där har vi den. Och det är jag. Vi ska upp där med ju. Mm. Nu är det du. Två. Det här blir intressant. Ja. Tre. Vad tusen är hålet? Ja, du har ingen aning. Det finns inget. Du är bakom. Ja.
Hur ska du göra? Huh? Det är där ja, det är där ja. Mm. Ja. Jag tänker mig så här va. Om man träffa under där ja. Men... Ja, kan du huka det lite? Nej. Så, nej. Fyra. Åh, oh, vad nära du är. Fyra. Nu blir det svårt för dig. Ja, jag kan ju inte göra detta ju. Du kommer putta ner mig. Nej, du får ju putta ner. Vänta lite. Jag skulle kunna göra så här. Testa den. Nej. Nej men. Vad gör du? Jag kan ju inte. Hur många har varit huvud dig där då? Va? Hur många har varit samtidigt där? Jag har ju lett 8 stycken nu. Ja. Usch. 6, 8. Jag fick 5. Vad har vi? Hål 20. Oh, den här jobbar ju. Oh. Men frågan är vad man ska göra här då? Det är en bra fråga. Ja, jag tror. Så här. Poink. Där. Du såg inte vinkeln där va? Nej, jag satt och drack min frappe. Oh, frappe. Ja, det är jag. Yes. Du kommer längre än mig ju. Ja, jag är fusk. Men vart tog du vägen? Jag står uppe på trädet. Aha, okej. Okay. Den då? Har du sådana specialpärlor? Ja, de är special. Mm, där stod du ju. Tre. Oh, jäklar vad nära. Tre. Vi har tre var nu va? Ja. Fem. Sju. Fem slag. Så bara var det bara bom. Det känns som du kommer vinna detta. Eller? Jag vet inte. Det är tveksamt. Jo. Där. Tjup. Jaha. Ja, den är jag. Mm. Måste jag såg vad du gjorde där då. Hoppar jag? Ja. Det gör jag varje gång. Gör du det? Ja. Det är därför du kommer så långt. Åh, oh, i vattnet. Nej, men du, sluta. Okej. Okay. Tre. Vem du... Jag är nog... Eller? Du är närmare. Ja, det är inte då. Sarbara, karbara. Nu är det jag. Nämen! Nämen! Hur många var det där på mig? Det var fem det var på mig. 3, 4, 5. Hur många hade du? 5. 5. Hål 8. Den här. Den här klarar vi galant. Vill ja. Du börja? Mm. Ja, ja. Varsågod. Tjolahopp. Oink. Här är jag. Hello. Den då. Och där. Aldrig. Jo. Nej. Jo. Åh, oh, din fuskare. Två. 3, 4 fick jag. Oh. Vad snyggt den var. Den var grym. Du får bära igen. Vänta, vart har jag skrivit fel? Vänta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. För mig var det 9:e hålet nu. Som jag skrev på. Ja, det var det för mig med. Men det står att... måste vara hål 10 ju. Ja, du måste ha skrivit fel. Ja, visst har de gjort det. Ja. Vem börjar? Du börjar. Okej.
Här är jag. Ja. Nej. Upp, du landade precis på en kaktus nästan. Den nu. Kolla nu. Kolla. Boom. Få. Okej, här kommer jag. Det var två, va? Ja. Doserinos. Doserinos. Vad nära. Nej! Nej! Ah, ja, det är jag igen. Tre. Help. Och det är du. Okej, okay, fem. Jag tre. Fem slag på tio. Tio, tre. Dan, var är vi någonstans? Ja, tack för att du spelade min golfmap. Hoppas du hade roligt. Följ mig gärna på min YouTube. Velodrom 2001, va? Nu får du din räkning ihop antalet kast. Spelar jag med minst kast vinner. Mm. Du, jag ställer mig här borta och räknar. Ja, jag ställer mig här borta och räknar. Vänta, jag måste ta min telefon. Måste jag börja om här ju. Måste räkna oss som Leif G.W. Persson när vi räknar. Så. Jag fick 45. Jag fick 43. Nej. Kolla här. Nej, bakom dig. Jag räknar inte. Jag skrev 40 längst ner. Men då räknar jag inte med de tre poängen som är där nere också. Jag vann, kompan. Ja, men det är för att du fuskar. Eller hur? Ja. Det var ju skitkul här ju. Ja, det var det. Hörrni, pojkar och flickor, länk till kartan finns i beskrivningen. Och gillar ni detta och vill se mer Minecraft Golf med kompan och mig, så skriv det i kommentarerna då. Glöm inte att trycka en tumme upp, glöm inte att kommentera och glöm inte att kika in kompans kanal. Och det viktigaste av allt, glöm inte att trycka i lilla ringklockan på YouTube-kanalen, va? Nej, det är skitviktigt. Det är jätteviktigt. Det. Ja, annars det. Kanske ni inte får någon... Kanske ni inte får information om nästa Minecraft-video. Så. Ingen mer SafeTech för dem inte. Nej, heller. SafeTech. Vi ses i nästa avsnitt. Det gör vi. Ha det bra! Hej då! Au! Hej då! Aj.